käka lunch med dig eller något? Mm, vad tror du? Jag vet inte, jag har mig inte en tolv. Eller ett. Men den är ju... Ja, precis, jag är i London nu. Exakt så. Jag ska bara hänga här i några veckor. Och med Maria och Melissa. Var ledig, redigera, plugga lite. Och sen kommer jag hem i mitten på juni och börjar jobba på Öland. Deep for you. Need to breathe. All I need you. Hej! Hej! Hey. Nej, jag är hungrig! Jag vet, det ska jag vara. Jag har precis piercat. Oh, fuck, nu rörde jag den. Båda sidorna. Så skoj. Läkning 3 månader. Jag bara, aha! Jag står och gör lite potatis till Maria, hon kommer snart hem. Och så... Bara tanken att det är fredag, vi två och Melissa när hon kommer hem. Kommer sitta på deras takterrass och bara... vara med varandra, alltså... Så jävla glad. Not brothers, you kings and queens. We're meant for better things. They're flexing on the scene. A burden got the scene of your life. That you told you to see. You know why outside your mama's eyes. Cause the energy you need to get strong when you're down. Brother, look. You don't need to go to jail just to read the book. I want to go back. Lyssna på Molly Hammarsson Petterssons Molly Pettersson Hammars nya låt. Ja, det gör jag. Förlåt. Jag var inte spontan. Jag bara... Jag måste lära mig. Ja. Baby, when you're chilling, like your number one baby. Jet skis, put your ice on, I ung och utbildad, hela dagen du driftar. Vet vad du gillar och tar in skit ifrån killar. Det stenhör du triggar, allt är redo att flippa. Utrustad flicka, äta superhjälte kvinna. Du är bäst, fortsätt, stå på tå. Hur det än går, fortsätt, stå på tå. Om du vill ha hjälp, du vet vart du har din larm. Om du vill vara själv, du får en egen arm. Jag vet. Years we shed so many tears, kids carrying guns and welding heavy spears. To all of you my peers and those who have ears, please not come and vote, don't let your vote be bought.
Maria, yeah. Come inside and order. Fan, ni vet vem som har varit där uppe? Adele. Vad? I de där tågen där. Vad? Ja. Adele? Ja, de gör typ musik och sånt där. Eller hur var de här? Det var så stället Lux, sa det. Men Lisa sa så här innan. Byggnader i London är unika. Oh, thank you. Always working. Han hade ju så att han med lite rosa hår såg inte så här. Så han bara, det är något jag fått vänja mig vid. Ganska klotet kanske då. Ja, men ta ett steg tillbaka. Pizza och cola. Det behöver fan ingen sig. Oj, vad ser du i natten? Jävlar vad bra. Okej, vad är det där, salt och caramel? Ja. Jag säger bara det, jag är ärlig. Ja. Mina recensioner. Ja. Jag vet inte riktigt hur jag ska. Jag tycker det är jättegott. Wow, hur matchat? Det var snabbt. Ja, alltså jag har tagit med Karolina, sen är helt skit. Det är helt skit. Hur har ni haft det? Titta här, en tjej som hade kul igår. Oh wow. Oh wow, Annika sa oh wow. Våga någon göra det här. Du är så vacker, Annika. Sen jag är inte såld på grejen att det var för kroppen. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte att det är, jag tror inte att... Såklart inte att jag äter alldeles för mycket järjärjärj. Men jag tror inte att det är dåligt för mig. Som det, så mycket kött jag äter nu till exempel. Det är dåligt. Jag märker, jag hade ju bud, jag mådde jättegilla. Alltså jag har inte... Åh, du ska hem på morgon. Åh, åkte hit. Och vi var ute... Jag och Alva var sådär spontana som vi var innan. Open midnight. Wow! Det var jag på i Melbourne och det var så här diktläsningar, det var det så häftigt. Hallå, jag hörde. Hallå, perfekt inför ikväll. Open till 4 a.m. Det var helt sjukt att man bor här. Det är Marcia. Det är Marcia. Monica! Va? Välkommen här då. Hemma. Här är deras rooftop. Mona Lisa, Mona Lisa. Jag har problem, jag går till dig. Gå bryr dig, kom här, allting bara med dig. Jag ska skriva länge sedan. Jag med. Skål!